Şuna. Şuna. I den här serien av videor tänkte jag gå igenom alla algoritmer på Free Code Camp och hur man kan lösa dem. Jag kommer inte gå igenom dem i någon särskild ordning, utan det blir mer som jag känner för. Men det som blir speciellt för serien är att jag först kommer gå igenom dem i JavaScript och sen också i Python för att visa att olika språk är bra för olika saker. Och just den här algoritmen nu blir väldigt enkel, konvertera Celsius till Fahrenheit. Det är en av de första algoritmerna man får i uppgift att lösa på FreeCodeCamp, och i sig så har man redan algoritmen klar, man får den färdigskriven. Så att det handlar egentligen bara om att få lite känsla för hur man skriver algoritmer, och ja, det är bara att hoppa rakt in i det egentligen. Tittar vi här ute i instruktionerna kan vi väl se här att här har vi fått algoritmen i sig. Celsius gånger 9 genom 5 plus 32. Det är det som vi ska göra. Sen måste vi bara lista ut hur vi ska skriva ut det där. Och vi får till och med ledtrådar här borta om hur vi ska göra det. Så att det är inte, ja, som sagt, det är en av de första. Så vi får ganska mycket med oss redan. Och för att lösa det här så säger vi helt enkelt att Celsius ska vi ta gånger 9, okej, okay. Och så delar vi det på 5 och så plus 32. Och så skickar man tillbaka det. Och så kollar vi om det funkar, och det gör det. Och nu använder jag lite för mycket parenteser här egentligen, men jag gör det för att jag tycker det är lätt att hålla koll på vilken del som är vilken. Och det där är faktiskt hela algoritmen här, det är inte mer att göra. Och det gör den här väldigt, den är lite för enkel, tycker jag. Men så det får vara så någon gång ibland. Det är lite för enkelt helt enkelt. Men i alla fall, det var så där som man den i JavaScript. Och hur gör man det i Python då? Jo, vi gör i princip likadant. Återigen, det är en väldigt, väldigt enkel algoritm. Det är egentligen bara en uträkning. Så att vi behöver inte skriva lätt i och för sig, för det finns inget lätt i Python. Men vi skriver Fahrenheit. Och samma sak där, Celsius gånger, gånger 9, delar för 5, just det med, så, och så plus 32. Och så får vi skicka tillbaka det. Sådär. Och så kör vi ett litet test på den, bara så ser vi att den funkar. Vi vill printa convert to F, och sen vad vill vi ha den? Vi tar det här till 20. Då ska vi få 68. Vi testar om det blir så. Det blev så. Vad bra. Då funkar det för det på Python också. Och det blev en jättekort video. Men det är för att den här algoritmen är inte svår. Så här. Det är inte så mycket att säga om saker. Vi har redan fått lösningen här rakt av. Vi behöver bara lista ut hur vi ska skriva det. Och det gör vi så här. Vi definierar en variabel som håller hela uträkningen, och vi skickar tillbaka den. Det var allt för den här videon. Vi ses nästa. Hej då!